nu ska jag visa hur man 3D-printar. Jag har då delat in det i 3 steg när jag ska förklara. Nu ska jag förklara första delen, vilket är att skaffa en digital fil som man kan skriva ut. Ett 3D-objekt som är digitalt alltså. Det kan man ju göra på olika sätt också. Man kan ta andras objekt, man kan göra egna objekt och man kan göra de objekten på en komplicerad sätt och på lite enklare sätt. Här finns det då, det finns en sida som heter Thingiverse. Där lägger folk upp sina grejer som de vill dela med sig, så man får ladda ner och bara skriva ut om man vill. Jag skulle gärna vilja skriva ut en katt. Så. Här är ju jättemånga katter. Men jag har faktiskt letat efter genom det här tidigare. Så att jag hittade en katt. Den här katten. Välkammad och fin. Den vill jag skriva ut. Och det har jag gjort. Den katten skulle jag vilja skriva ut. Då skulle jag göra så här för att skriva ut den. Klicka på den. Så. Så laddas den ner. Vänta lite grann. Och då skulle man sen ta in den i program som heter Cura. Som förbereder skrivaren för att skriva ut det här objektet. Det finns lite olika sätt som skrivaren kan hantera objektet när den skriver ut. Och nu, vad om jag inte vill ha någon? Det var ju inte alls så fin den här katten egentligen, tyckte inte jag nu. Jag vill kanske göra något annat. Jag vill kanske inte ens vill göra en katt. Jag gör ett eget objekt i ett program som heter Tinkercad. Här har jag redan gjort en inlogg och sen startat ett nytt projekt. Och det bygger på att man har geometriska former som man kan lägga till och dra ifrån varann. Så ungefär som man bygger med klossar, bara att man kan också göra hål med klossarna. Så man börjar till exempel med en fyrkant. Kan göra den i olika storlekar. Och sen så vill jag ha ett litet tak. Nu har jag taket där inne i. Ska vi dra upp det. Så. Ett jättelitet tak till ett jättestort hus. Och så vill vi då att om den ska kunna förstå att det här ska vara ett objekt som ska skriva ut i en klump, så måste vi gruppera det. Så nu har den gjort det till ett objekt. Men sen så vill vi också ha en dörr här framme. En väldigt hög dörr. Så, då måste vi då flytta in den här så vi ska göra ett hål av den. Här finns ett val som heter hål. Så. Och nu har det inte hänt någonting än. Vi måste först göra en grupp av det här igen. Så gör en grupp. Så vänta lite. Så där fick vi en dörr. Ungefär. Och nu skulle jag då vilja skriva ut den här, för jag tycker den blev jättebra. Då tycker jag download for 3D printing. Och här är en .stl-fil ganska bra faktiskt att skriva ut i. Så att jag väljer .stl-fil. Men den här måste också in i programmet Cura. Så för att förbereda
skriva den för hur jag vill att det här objektet ska skrivas ut. Och det kommer vi gå igenom i nästa bild.